sedan av försening SJ Regional 269 mot Norrköping, Linköping. Den ordinarie avgångstid 12.51 beräknas avgå någon gång i en blå måne. Meddelande om försening SJ Regionaltåg 21.41 mot Västerås Sala. Den ordinarie avgångstid 15.14 beräknas avgå imorgon. SJ skapar tågkaos, absolut tågkaos. Det kan aldrig bli någon bra när SJ skapar tågkaos. Meddelande om försening SJ Regionaltåg 792 mot Örebro Hallsberg. Ordinarie avgångstid 17.40 beräknas avgå.